Hej! Nu har vi kommit fram till tredje delen där vi läser BSS-program. Och det är då alltså sista delen, har jag tänkt, om jag inte läser fruktansvärt sakta. Ett par korta saker att säga först. Jag spelade in en film för några dagar sedan angående svensk politik, lite i allmänhet, hur ganska tråkig den är, men ibland också lite skrattretande. Det handlade om den stora debatten som kom upp efter EU-toppmötet i Kiruna, där man diskuterade jackor. Eller i alla fall så var det man diskuterade efteråt. Jackor, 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 ingenting annat, utan det var bara de här kläderna som var intressanta när vänstern fick lov att styra vad vi skulle diskutera. Vad man egentligen diskuterade på EU-toppmötet, det är lite mer oklart. Det måste man leta väldigt aktivt för att hitta. Och ja, strunt samma. Och sen så pratade jag lite grann om den här Erdogan-dockan som hade dykt upp och skapat stor uppmärksamhet i både Sverige och Turkiet och andra länder. Nåväl, det här får ni inte se, för att jag har också fått synpunkter på ljudet här, och jag är medveten om att ljudet är inte det absolut bästa. Det är lite burkigt och lite besynnerligt, och det beror ju då på att jag spelar in direkt i mobilen. Jag har varit lite osäker på om jag ska fortsätta på allvar och köra de här filmerna, och därför har det inte blivit att jag har satsat speciellt mycket på utrustningen. Men nu har jag kommit fram till att ja, det ska jag göra. Och då är det klart att ljudet också måste bli bättre. Jag testade en hyfsat billig mygga mikrofon i den filmen som jag gjorde. Jag hade provat den lite grann innan och tyckte det lät bra. Men när jag väl då använde den i filmen som jag spelade in, så upptäckte jag genast att det slog över något enormt när jag höjde rösten lite grann. Vilket jag gärna gör emellanåt. Och det resulterade då i att det lät sprucket i princip. Så det gick inte heller att sänka i efterhand och så. Så att den filmen slängdes, och nu är jag på jakt efter en ny mikrofon. Den som kan får väldigt gärna hjälpa till. Jag börjar märka att de mikrofoner som är intressanta, de kostar aningen mer, och därför så blir det lite mer slantar att lägga. För ändamålet och överlag för att möjliggöra en ordentlig satsning på det här, så har jag nu startat en sån här Substack som jag hoppas att ni kan stödja. Det gör det genom att följa länken som finns här under filmen, så väljer ni ett belopp, ett månadsbelopp, och sätter in. Är ni inte sugna på att prenumerera på det sättet, så kan ni istället swisha. Men det är till oerhörd hjälp, till oerhörd stor nytta för mig. Och ja, ju fler prenumeranter det blir, betalande prenumeranter, desto mer kommer jag också kunna satsa på den här typen av verksamhet. Just nu så ligger det på den sidan en artikel som tidigare publicerats i en norsk tidning av mig. Och dessutom ligger det en vlogg som jag spelade in i somras, men av olika skäl aldrig släppte. Så att den ligger där exklusivt för betalande prenumeranter. Så småningom så hoppas jag att det kommer att utvecklas ytterligare, och blir det ett gäng prenumeranter direkt, då kommer prenumeranter att få tillgång till mina filmer jag spelar in lite före alla andra. Och flera artiklar som publiceras kommer att vara exklusiva. Men framförallt så hoppas jag ju och vädjar till ert stöd, så att vi tillsammans kan hjälpas åt och sprida det här. Jag vill ju egentligen låsa så lite som möjligt, eftersom att målsättningen med allt det här är ju att sprida kunskap och analyser till så många människor som möjligt. Jag misstänker ju någonstans att ni som kommer välja att stödja fullt ut, ni vet redan väldigt mycket. Men jag vänder mig ju till er också. Det är ju underhållning och liknande. Så att det är ju inte bara att jag vänder mig till nya människor. Men ju fler vi når ut till, desto bättre. Så att jag hoppas att vi alla kan hjälpas åt på det här sättet. Jag genom att lägga mängder av timmar på det här, och ni andra genom att kunna bistå med en liten slant så att verksamheten kan pågå fullt ut. Nåväl, BSS-program, ni som inte har tittat på dem, det finns två filmer tidigare. Jag länkar till dem också här under. Och det är ju då Bevara Sverige Svenskt, en organisation som startade 1979 och fanns fram till 86, om jag inte missminner just nu. Och ja, vi har hållit på att läsa det här programmet, och nu är det sista delen, och vi har nu kommit fram till adoption av utländska barn.
Att man och hustru i ett barnlöst äktenskap beslutar skaffa adoptivbarn är medmänskligt sett fullt begripligt. Ofta kan det hela avlöpa lyckligt och bereda alla parter stor glädje. Men när svenska par adopterar barn från avlägsna, exotiska länder, ofta genom att erlägga stora penningsummor på en så kallad svart barnbörs, så är det förkastligt. Att på detta sätt rycka loss små barn från en viss etnisk kulturmiljö och omplantera dem till en helt annan, det är att i onödan bereda dem stora anpassningssvårigheter här i världen. Dessa barn från Korea, Sri Lanka, Indien eller Afrika kan aldrig bli fullt svenska. Det är en ren fördom att tro på en dylik försvenskning. För nöjet att få ett efterlängtat litet barn har dessa adoptivföräldrar inte besinnat sitt ansvar, varken för barnet eller gentemot det egna folket. Därför yrkar BSS på att adoption av utländska barn ska förbjudas i lag. Ja, adoptionsfrågan debatterades ju framförallt för ett antal år sedan. Idag är det inte särskilt debatterat, och jag tror också att antalet utlandsadoptioner från etniskt främmande länder har minskat något. Jag håller på att läsa en bok av Tobias Hübinette som, nu kommer jag inte ihåg vad den heter, men den handlar om, underrubriken är någonting med den sista rasdebatten, och det handlar om hur utlandsadoptioner, hur man debatterade det, och att det väldigt mycket just handlade om rasfrågan. Det var dock tidigare än när BSS fanns till, utan då pågick adoptionerna för fullt. Men det BSS säger om att det kommer skapa anpassningssvårigheter, att det kommer skapa olycka för alla parter, det har man ju fått rätt i. Definitivt, och inte minst så visar Hübinettes andra forskning, inte i den boken utan i annan forskning, att det är mycket som har gått fel till. Och just nu så debatteras ju mycket just om det här med alltså barn som blev kidnappade, som stals från barnhem eller från sina föräldrar och sådär, för att vissa människor ville tjäna pengar på att forsla dem till Sverige och andra europeiska länder. Så att man fick rätt här, kan man ju definitivt säga. Det blev inte särskilt lyckat, det här experimentet. Sen är det väl klart att det finns enskilda adoptivbarn som har haft helt fantastiskt på alla sätt och vis. Men för väldigt många, och inte minst självmordsstatistiken och så, vittnar om att det är ett större psykiskt lidande hos adopterade generellt sett än hos svenska barn. Vi fortsätter med den kanske mest kontroversiella frågan av alla nu för tiden, nämligen punkten aborter. BSS anser att nuvarande abortlagstiftning bör förändras. Sedan den infördes har 30 till 35 000 aborter utförts årligen. Det är närmare 50 gånger fler avbrutna livsprocesser än antalet dödsfall i trafiken här i landet. Det är också huvudsakligen svenska kvinnor som söker abort. Invandrarkvinnorna förhindras av religiösa och patriarkala skäl. Det finns bärande argument, både etniska och allmänhumana, mot aborter, det vill säga avbrutna havandeskap, som påtalar att man dödar ett foster, en blivande människa. Men det finns även argument för abort, medicinska och sociala. Därför bör inte aborter helt förbjudas. Men önskemålet måste vara att antalet starkt begränsas, vilket kan ske genom åtgärder ägnade att underlätta handhavandet av barn. Barn ska vara välkomna, en lycka och glädje för föräldrarna, för familjegemenskapen, för folkets gemenskap och för alla äldre som ser att livet fortsätter också när de är borta. I ett barnvänligare Sverige kan antalet aborter minskas drastiskt. Det höga antalet aborter och den långa nativiteten är en bidragande orsak till den bedrivna invandringspolitiken i Sverige. För att undvika en konstant befolkningsminskning tar man till människoimport från utlandet för att täcka förlusten av de adopterade svenska barnen.
Istället för fosterfördrivning bör utredas hur abortönskemålen kan sammankopplas till det förefintliga adoptionsbehovet. Ja, så skrev man om det i Bevara Sverige svenskt. Och aborter är ju knappast någonting som diskuteras alls idag. I samtliga riksdagspartier, även Sverigedemokraterna som härstammar från det här, är ju ganska överens om att nuvarande abortlagstiftning är den absolut bästa. Just den veckan man har bestämt sig för att ha fri abort fram till är den bästa. Inte en vecka till eller en vecka mindre eller någonting. Det är helt omöjligt att diskutera frågan. Och så där får man säga att BSS sticker ut och stack väl i viss del ut även när det här skrevs. För att redan då var man ganska eniga, även om det fanns partier som Kristdemokraterna som hade lite andra synpunkter. Kristdemokraterna satt ju andra sidan inte heller i riksdagen. Nåväl, vi går vidare. Familjen. Familjen är och förblir samhällets kärna. Den cell var ur samhället växt upp och kretsar kring. Ett familjeavokt samhälle hotas av att råka i upplösning. Endast ett familjevänligt samhällssystem har förutsättningar att skapa goda och trygga livsbetingelser. Det gäller inte bara den materiella aspekten. Det gäller även att frammana en familjevänligare atmosfär i hela samhället. Skolan ska undervisa i familjekunskap så att barn och ungdomar på ett naturligt sätt kan förberedas inför framtida familjebildning. Samhället måste verka för att ge ett starkt stöd till barnfamiljer och underlätta hemarbete för de som vill. Genom stark familjesammanhållning kan barnen bättre ta hand om familjemedlemmarna, så att till exempel de äldre inte, som nu ofta sker, stöts ut i ensamhet. Samtidigt med genomförandet av en ny familjepolitik bör familjens status höjas. Istället för understöd bör kraftiga skattelättnader införas för flerbarnsfamiljer i proportion till antalet barn. Ja, ganska enkla, simpla idéer. Vi kan ju notera att sedan det här skrevs har ju samhället snarare gått åt andra hållet. Det har blivit mer och mer familjeovänligt. Det är färre familjer som klarar av att ha en förälder hemma. Hela dagisindustrin har ju i mångt och mycket pressat bort familjeidealen. Och man kan ju snarare säga att man och kvinna idag gifter sig med staten som sen tar hand om dem, istället för att man tar hand om varandra som man förr gjorde i familjerna. Och det här hade ju naturligtvis börjat uppluckras då. Det här är ju ännu en av många av de här processerna som startade med 68-vänstern och som sen har gått ut för mer och mer. Det startade tidigare, men det fick sitt fäste ordentligt i Sverige med 68-vänstern. Så att, återigen, man hade idéer som om de hade genomförts hade skapat betydligt lyckligare samhällen. Men ja, de styrande och uppenbarligen alla som röstade ville någonting annat. Nordiskt samarbete. BSS bejakar det nordiska samarbetet och förordar att det vidareutvecklas och förstärks. Inom ramen för nordisk samverkan ska det vara en fri och gemensam arbetsmarknad. Vilken svensk medborgare som helst har rätt att bo och arbeta i Finland, Norge, Danmark och Island. Och att där komma i åtnjutelse av landets sociala rättigheter. Men också att fullgöra de skyldigheter som åligger landets egna medborgare. Men för att undvika missbruk av denna frihet mellan de nordiska länderna måste lagstiftningen samordnas vad gäller politiska och sociala rättigheter och skyldigheter. Det ska till exempel inte vara möjligt för finska medborgare att bege sig till Sverige och här anmäla sig som arbetslösa för att komma i åtnjutelse av förmånligare sociala bidrag av skilda slag än i hemlandet. Sådana ska förpassas och omhändertas i hemlandet, såvida de inte haft stadig invarande sysselsättning i Sverige i minst 3 år. Straff för olika brott bör även i görligaste mån koordineras inom samtliga nordiska länder. Detta för att undvika missbruk och belastning för något av länderna. Vidare bör invandrings- och flyktingpolitiken vara i princip densamma i alla de nordiska länderna. Ja,
ett enkelt, smidigt och bra samarbete. Någonting som väl Sverigedemokraterna i viss mån har fortsatt hävda och ja, fortfarande hävdar, även om de har blivit lite mer öppna för det europeiska, den europeiska unionen också. Och NATO. Nåväl, utlandskontakter. BSS säger ja till personliga, kulturella och kommersiella kontakter med främmande länder och folk. Sådana är ofta, eller borde åtminstone vara, värdefulla och stimulerande. BSS har en i grunden välvillig och positiv inställning till utlandet och besökare från andra länder. Hövligheten, anständigheten och vanlig moral kräver att man visar medmänniskor respekt. Och vad gäller invandrare som uppriktigt söker anpassa sig till våra förhållanden och utlänningar som gästar oss, bör vi visa dem särskild hänsyn. Att vissa främlingar nedlåtande eller rent av att visa främlingar nedlåtenhet eller rent av förakt eller att utsätta dem för trakasserier är förkastligt. BSS tar sålunda lika bestämt avstånd från främlingshat eller utlänningsförakt som några andra. Det är bland annat av omsorg och hänsyn till våra invandrare och utlänningar i Sverige som BSS så energiskt och bestämt förordar behovet av en ny, klok, realistisk och ansvarsmedveten invandringspolitik. Den nuvarande invandringspolitiken är, som vi har visat, oklok, fördomsfull och ansvarslös med påföljd att den kommer att drabba oss alla, kanske särskilt de många svårakklimatiserade invandrarna och utlänningarna. Ja, vad ska man säga? Det är ju inte mycket till rasism. Vilken dålig rasism vi har i Sverige om det här är det som hängs ut som det mest rasistiska. En organisation som hävdar hövligheten, anständigheten och vanlig moral som kräver att man visar medmänniskor respekt. Och vad gäller invandrare som upprör... Ja, alltså det finns ju ingen rasism i det här, utan tvärtom så följer man de gamla nordiska idealen som har funnits sedan urminnes tider. Att en gäst är alltid en gäst och ska behandlas väldigt väl. Men när en gäst inte sköter sig, när en gäst utnyttjar gästfriheten, då är det slut på gästfriheten. Så här avslutas då BSS program. Sammanfattningsvis förordar BSS: invandringen ska begränsas till seriösa invandrare från kulturell och etniskt besläktade länder. Sverige ska endast ta emot flyktingar som är etniskt besläktade med de nordiska folken. Repatriering av invandrare från etniskt och kulturellt avvikande länder bör uppmuntras och understödjas. Adoption av utländska barn förbjuds i lag. Abortpolitiken ska bli restriktivare. En familjepolitik som stärker familjen. Förstärkt nordiskt samarbete. Denna realistiska befolkningspolitik är dikterad av hänsyn till alla berörda parter. Med vår befolkningspolitik säkras Sveriges framtid som en sund och livskraftig nation. Svenska folket, invandrarna och utlänningarna bereds en god och trygg levnad i vårt land. Det är vad man säger i Bevara Sverige svenskt. Nu har vi läst hela programmet. Bevara Sverige svenskt som beskylldes för att vara extremt rasistiska, ibland nazistiska, ibland fascistiska, ibland allt möjligt. Det här är vad man tyckte. Man ville vara en slags paraplyorganisation för invandringskritiker, så man tog inte ställning till mängder av andra sakfrågor och sådär. Det fanns plats för människor som var väldigt invandringskritiska, kan man säga, och människor som var lite mindre. Men det fanns ingen rasism i programmet, även om rasister var välkomna i den mån det existerade några. För det är ju också det fanns inte särskilt många rasister, inte som var svenskar i alla fall. Och det är värt att komma ihåg när etablerad media hela tiden håller på och angriper på olika sätt. Nu har vi sett programmet svart på vitt, vad som sägs där. Och
Det är rent av tramsigt att beskylla det för att vara extremt på något sätt. Tvärtom, hade deras politik införts då, hade de fått genomslag för sina idéer, om partierna hade anammat det, om tidningarna hade skrivit sakligt om vad de hade att säga, då hade vi haft ett helt annat Sverige idag. Idag brottar Sverige med gängkriminalitet, med gruppvåldtäkter, med åldringsrån, mängder av vidriga dåd, och dessutom då till vardag så tvingas unga svenskar möta aggressiva invandrare på skolorna och sådär. Naturligtvis så finns det väldigt många invandrare som sköter sig också. Jag tycker inte att det väger upp. Det är väl upp till andra att tycka det. Men väldigt mycket av de negativa saker vi ser i Sverige idag är en direkt följd av massinvandringen. Och det där hade hindrats med BSS-program. Det är ingen tvekan om den saken. Jag hoppas lite längre fram kunna diskutera mer om vad BSS tyckte och tänkte. Genom att försöka samtala med människor som var med. Tillhör du någon av dem som var med i organisationen, någon av grundarna eller någon som bara var vanlig medlem, någon som stod och sålde patrioten ute på gatorna, som deltog i olika möten och sådär, hör av dig till mig, så diskuterar vi, ser om vi kan göra någonting av det. Antingen så kan jag prata med dig vid sidan om och sen återge vad du har sagt, eller så kan vi ha med dig i ett program där vi pratar lite mer om hur det var. Jag känner en del av er, men tänker att jag ska inte hålla på och jaga er. Flera har jag frågat förut om de är intresserade och de har inte varit det. Så jag hoppas att människor själva känner att ja, men det här är en bra idé. Och vi kan också göra så att vi lägger det bakom betalvägg så att det inte blir lika spritt på samma sätt. Det väljer ni själva hur vi gör. För som sagt, jag kommer nu från och med nu att börja lite grann med betalvägsverksamhet. De här filmerna kommer ligga ute som vanligt, kanske med viss fördröjning. Så att prenumeranter får dem i första hand. Men jag kommer göra allt vad jag kan för att kunna fortsätta sprida filmer öppet. Och målsättningen är ungefär en i veckan. Eller snarare minst en i veckan. Så, med det sagt så hoppas jag att ni har lärt er vad Bevara Sverige Svenskt var. Och vad det stod för. Nästa gång som gammelmedia skriver sina aggressiva artiklar och förklarar hur hemska Sverigedemokraterna är för att de härstammar ur det genomrasistiska, extremistiska Bevara Sverige Svenskt, så vet ni att tidningarna ljuger. Eller snarare, sannolikt så tror väldigt många av journalisterna som skriver det på vad de säger, för de har ju lärt sig av andra journalister. Och det är så väldigt många journalister arbetar. De springer inte iväg och går till ursprungskällorna, så som vi har gjort här nu. Utan de läser vad andra journalister har skrivit. Ja, men här står det att det är en rasistisk organisation. Då berättar jag det. För det har en journalist sagt. Och journalister ska man ju lita på. Journalister har ju alltid rätt. Och så upprepar de lögnen. Gång på gång på gång. Och det är för att det har satt ett gäng trötta journalister och ljög om BSS. När man startade på 70-talet och fram på 80-talet. Redan då var lögnen igång i media och sen bara har det fortsatt. Så jag vill absolut prata mycket mer om det här. Men framförallt då med människor som var med och deltog. Jag är inte helt rätt person att berätta hela historien eftersom att jag var för ung för att vara med. Men jag tycker det är viktigt att vi tar tillbaks vår egen historia. Invandringskritiker och nationalister behöver berätta sin egen historia och inte låta andra göra det. Så jag hoppas att ni fick ut någonting av det här. Jag hoppas att ni som har kunskap att ge mig, hör av er. Sitter ni med gammalt material från den här organisationen eller liknande, så tveka inte att skicka det till mig. Jag bor i Älgarås, ni hittar adressen om ni kollar på internet. Skicka material så kan vi fortsätta gå vidare och titta vidare. Jag har naturligtvis en del eget också. Och har ni möjlighet, förutom att sprida den här filmen vidare till människor som behöver veta hur det var, så har ni möjlighet att stödja mig, så gör det. Via Swish i det numret som står lite här och var här, eller via att prenumerera via länken som står under filmen. Så ska vi se till att ta den här verksamheten ytterligare några steg framåt nu. Så jag tror det kommer bli jätteroligt om vi kämpar på tillsammans. Tack för att du har tittat, ha en underbar dag!